Ifall någon ramlar och slår sig så har jag det på film här sen. Jag filmar oss här nu. Det gör det. Det är Wild Hogs. Ni såg den gamla Tessarossa, det ser du inte vända då. Det finns ju knappt gamla bilar här, det är det som är problemet. Okej, grön gubbe, den blir det grön gubbe. Med svarta gubbar här, vet du. Ja, just det. Ja, då kör vi. Harry! Man borde väl kunna köra in i affären, eller? Cool! Du, hur känns det där då? Värsta YouTube. Det kommer bli 1 miljard klick på YouTube. Vad händer med han här då? Jag har ett problem, för att fortsätt mycket gasen så kommer ingenstans. Ännu en fulla. Ja.